Här är min Sanyo Exacti som är till salu nu. Jag köpte den här kameran för att spela in små videoklipp till YouTube och även spela in lite idrottsevenemang och så. Men nu har jag köpt en digital systemkamera med filminspelning som sköter jobbet minst lika bra, och därför ligger den här ute till försäljning. Det jag verkligen gillar med den här kameran är dels den här kontrollpanelen på baksidan. Man har en fotoknapp, man har en videoknapp, man kan fota under tiden som man filmar. Väldigt enkla menysystem, man styr allting med joysticken som ni ser där. En annan grej som jag gjorde att jag verkligen tilltas av den var att den startar automatiskt. När man fäller ut skärmen så hoppar den igång och så säger den att nu är det low battery. Tar man ut minneskortet så påminner den om att nu spelar jag in till det inbyggda minnet som är i princip ingenting. Och det är ganska bra att få den informationen. Kameran är i okej skick, lite små repor här och där. Men ändå helt okej skick. Och såklart följer alla tillbehör med, och garanti finns fortfarande kvar på den. Hoppas att du har fått svar på lite frågor. Du har i alla fall fått se hur den ser ut och lite vilket skick den är. Har du några fler frågor så är det bara att mejla och ställa dem. Hej då!